sama sprejela Krista, vidite, prišavajoč, pečena vodnje, veri samo na Krista, Bogu. Ja, drugo, Bogu, Bogu, te malo sveti, kuna je Bogu, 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 Jezus Kristus, Bogu, Zemlje, Zor, Bogu, Hrani, Bildi, te malo, Bogu, Bildi, te malo, Bogu, Fert, Bogu, Lili da je nosio svatus, koro se se stupo peka, ne sebi da sebi, uku stupo peka e pitone vera, uku nekima, sita koguste na osmeti e para sjeva sina, odaj rosa proma, tila prema teja me opere, okore teje ante, e teje amene, Te vera sanfut, vera nas propes, propes usones, opere teri. Thank you.
jag väcks ett val i denna församlingshistoria. Tidigare i salmen sjöng vi om klockorna som kallar för att vi ska fira gudstjänst tillsammans. Och klockorna har kallat inte för tomma väggar eller tomma bänkar, utan för att kalla samman människor från denna bygd, ja säkert långt ut över den av bygdens gränser. Det är något speciellt med en gammal kyrka. Det är att kunna sitta på samma plats i samma rum som tidigare generationer. Det är en fascinerande tanke att tänka att just här i denna kyrka, här har tidigare generationer kommit inför Guds ansikte med bön om hjälp, med bön i nöd under sjukdom och ofärd. Och idag är vi en länk av denna kedja. Det fortsätter. Varför är då kyrkan byggd? Ja, den är inte byggd stor för att förkunna makt och myndighet och på det sättet framleva sig själv. Nej, kyrkan är byggd med all kärlek för att man vill vårda om den kristna trons centrum och dess budskap. Kyrkan har byggts för att ge en plats för människorna till stillhet, till bön och meditation inför Guds ansikte. Till en plats där vi tar ett bröd och bryter det och vi hör orden sägas för dig utgiven. Eller när vinet delas för dig utgiven. Eller när vi bär fram ett nyfött barn i dopet för att barnet ska få bli medlem i Guds församling. Eller när vi under tider av sorg rullar fram katafalken och en kista läggs där och klockorna ringer för den sista vilan. Det är därför kyrkan är byggd. Det är därför den finns till. Idag är det vår tur att dra vårt strå till stacken för att sprida detta kärlekens budskap vidare i gudstjänster, förrättningar och sammankomster. När jag har gått här och sett hur det har varit sågspån på golvet, hur vi har funderat över allt möjligt som här kan finnas, hur dammsugare och målpytsar har vandrat som vartannat här, så har man funderat, ska det någonsin bli en kyrka igen? Men idag, när vi gick in här i procession, då var det som om denna kyrkas väggar, ja allt var som finns, skulle ha sagt välkommen, välkommen. Det var en frisk fläkt i denna gamla kyrka som plötsligt växte och blev en katedral, svällde till sin bredd av all sång och all gemenskap och alla goda tankar som här finns. Den gamla katedralen, det var som ett gammalt äppelträd som bär någon frukt sådär på trots någon gång efter och många, många år. Och idag lever katedralen, idag lever den av kyrkan, därför att Guds ande är mitt ibland oss. Och då passar det lite bättre än att man på det mest centrala sätt kan i dagens predikotext höra orden: ty så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son, på det att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Det är inte en och två gånger dessa ord har ljudit i denna kyrka. Och idag talar dessa ord på nytt om nya möjligheter för oss. Det finns mycket som pressar oss. Ja, säkert kanske många tänker, vad är det som har pressat mig nu inför den här dagen? Visst kan det kännas tungt och svårt många gånger. Men jag tror att också vi alla som är här
det finns någonting som pressar oss. Det kanske kan vara kraven att hänga med, att ständigt vara omtyckt. Kanske det är tanken på någon nära och kär. Kanske det är den egna sjukdomen. Och det var Nikodemus, ja Nikodemus. Det var ju han som kom om natten till Jesus i smyg, då ingen skulle se. Och Nikodemus, han kom dit därför att han ville tro på Jesus, men det var inte populärt på den tiden. Och så får Nikodemus höra ordet. Där i natten. Ty så älskar du världen. Och jag tycker nog att jag är lite Nikodemus. Jag har hållit på två nätter med den här predikan. Och visst har det varit att som Nikodemus får komma inför Jesu fötter och kunna höra ordet. Ty så älskar du Gud. Inte bara världen utan just en mig. Och så kom ett ord fram i samma text. Jag har inte kommit för att döma världen utan för att rädda den. Många gånger är det kanske så att kyrkans budskap som kan uppfattas som det stora pekfingret, som moralens väktare. Men Jesus säger, jag har inte kommit för att döma utan för att ge er liv. Och det var många som förstod det här. Där fanns gatkyrkorna, där fanns de oärliga affärsmännen. Där fanns det vanliga folket som kunde se det här. Jesus hade kommit för att frälsa och inte för att döma. Därför kan vi idag säga, Guds kärlek räcker till för oss alla. Vi är accepterade sådana vi är. Jag gjorde igår en liten utflykt till Roma för att få lite fri i mina tankar. Jag for till en ytterst udde längst ute i domar och gick där längs stranden. Det har många gånger varit en plats i meditation för mig. Och det var kanske som biskopen talade här om andens vind, så var det någonting som tröstade och gav mod på uppgiften idag. Kanske också vi kan uppleva Guds storhet och närhet i naturen och inte alltid så många gånger i kyrkoledens tråkiga predikan. Kanske just du har din egen meditationsplats. Kanske den finns hemma. Kanske den finns i kyrkan. Ja, var den ännu må finnas. Men det blir ju inte bättre av att jag skulle ha blivit där ute på stranden och tyckt att nu är Gud underbar och stor. Då skulle ni sitta här på Geles och någon annan som har fått ta det här. Därför bör det bli ett steg vidare av vår upplevelse av Gud. Att vi kan dela den tillsammans i församlingen. Jag tror att vi behöver en sund stolthet över vår kristna tro. Vi ska inte göra nya korståg. Men vi kan med frimodighet säga att vi vill stå för det som den kristna tron vill stå för. Och låta den bli den bärande kraften i vår liv. Och det är just därför att det inte är tomma ord som vi vågar tro det här. Därför vågar också jag ha en dröm och en vision. Att församlingen, denna församling, skulle bli ett hem för stora och små. Ja, att kyrkan här skulle bli en meditationsplats. Där jag kan möta Gud på ett speciellt sätt. Att kyrkan skulle få bli ett centrum. Inte en plats dit man måste gå, men en plats dit man gärna går för att ventilera sina tankar, för att möta Guds möjligheter och en plats där jag kan vara trygg. Det är du och jag som idag får stafettpinnen. Vi ska föra det här vidare. När jag idag ser ut över hela församlingen kan jag bara ana vilka resurser här finns. Hur många varma tankar och hur mycket bön som har varit i detta tillfälle. Tillsammans ska vi vandra på trons väg. Tillsammans en bit i taget under viktiga händelser i livet. Låt oss slå vakt om dessa tillfällen. Låt oss slå vakt om vår tro, vår tradition och vår kyrka. Och låt oss till slut minnas. Vi bär ingen.
Det är Guds kärlek som bär oss. Och i den kärleken är det tryggt att vandra. I den kärleken finns det plats för dig och mig. Och i den kärleken, där finns det vila, hopp, förlåtelse, ja, livets nya möjligheter. Amen. Efter gudstjänsten blir uppvaktningen och gruppades gravar och därefter församlingsfest i församlingshemmet. Och jag säger, lägg frimodigt på bara. Vi ser många som bryns. Här finns god plats. Amen.